Jag står här med Reza i Göteborg, The Zone. Vad gör du här? Tänkte komma och kolla på The Zone fighten, eller matcherna. Jag är ledig några dagar, så passade på att komma hit och kolla på galan. Hur har galan varit då, hittills? Jättebra, grym. Bra organiserad. Sen är det skönt att inte behöva tävla själv och sitta vid sidan och titta. Ja. Känns det skönare att titta än att fightas själv? Ja, både och. Man blir både sugen och vill vara med och köra och titta. Din fight sändes ju igår på TV. Hur var det? Jag faktiskt såg inte den. Jag missade den. Min fight är bakom mig redan. Jag har vunnit. Gå vidare. Ja. Framtidsplaner? Träna ännu hårdare. Jag har hört att du ska gå en till match. Ja, jag har tänkt mig. Vart? Jordanien, Oman, Cage Warriors eller Cage Rage. Cage Warriors tror jag. Vem ska du möta? Jag vet inte. De ringde och frågade om jag ska gå och jag tackade ja. När blir det UFC då? När de hör av sig. Jag tänker inte sitta och vänta på något. Om det kommer, om det inte kommer. Tänkte köra på. Ska du vara med i nästa Superior också eller? Som framtidsplanerna ser ut nu just nu, ja det tänker jag göra. Superior Challenge är lite mer av min hemmaarena kan man säga. Så jag tänker köra på, får se. När ska vi laga mat? Ja du, när vi kommer hem till Stockholm. När ska vi kasta ägg på folk? Det vet jag inte vad du pratar om. Det får du stå för. Vi ses hemma i Stockholm då. Det gör vi.